Ja, hallå? Hallå, ja. Jag ringer en från Norge. Ja. Det är docent Smörbocken i Meteorologisk institut vid universitet i Volda. Ja. Och vi ska bara bry dig med ett litet minut, det ska vara anonym. Förstår de norsk språk gott? Ja. Men i den undersökning som har föregått på Meteorologisk institut på universitetet också har vi sagt, men de resultaten som främde har sagt i svensker med motsatt att en av sex, vad är det enig i det? Det är väldigt svårt att svara obetingat ja naturligtvis på en sån fråga när det gäller, för det finns många olika dialekter också. Ja. Nej, en fråga då är med passning, men det är bara ett tullbok, så kan man säga att det var kött med det var en hel grej, så är kan man det utleda att svensker flest förstår norsk? Ja, tror det, ja. Ja, tusen tack, Sadia. Tack.